precis som brunnsmannen sa. Och det var en riktig önskebrunn. Ett lyckligt slut. Det var väldigt vad de pussades. Det var nästan äckligt hur de pussades, tycker jag. Det var lyckligt slut i alla fall. Då ska vi se om vi hittar dagens lucka. Det är den 17 idag som ni vet, och det är en lucka som sitter i trästammen. Då har vi öppnat nästan alla luckor åt höger. Nu kan ni... Har du tagit mina skygglasögon? Ja, det tror jag nu. Ja, men var är de då? Det är ju världsrekord! Åh! Men kom någon gång nu då! Vi ska ju vara där klockan ett! Håll in! Ja, ställa sidan, kan inte du ropa på de andra? Mamma, Niklas, kom nu! Niklas, jag har dina skygglasögon här. Niklas, vill du vara snäll och sluta sjunga, va? Ingen dagar synes än stjärnorna på himmelen. Hör du, vill du vara snäll och sluta sjunga? Hör du vad jag säger? Ja, men tyst med dig, sa jag. Kan du vara tyst en stund, va? Är det julafton eller inte? Det är gav. Åh, herregud, jag tror jag har glömt julklappen till mormor. Va? Hur i hela fridens namn kan man glömma julklappen? Ja, men det var ju så många, jag minns inte. Det kanske finns i julklappsäcken. Var ligger den då? Ja, men där bak förstås. Nej, men... Vadå låter? Men du måste stanna, det är något som lever om här bak. Hopp. Ja, men det också. Otroligt. Helt otroligt. Men vad är det, älskling? Punktering. Ja, men vi har väl reservdäck? Ja, visst. Var tror du att det befinner sig då? Under all packning. Ungar, ut och hjälp till nu för en gångs skull. Vi är redan en timme försenade. Det kommer att vara mörkt innan vi kommer fram.
Hör Niklas, nu går du och öppnar dörren så du kan bära in grejerna direkt. Och rappa på nu då. Det är ingen hemma. Va? Ingen hemma? Ja, men det var ju underligt. Jag vill kila över till Granberg då, granngården, och fråga. Vad sa de? De har farit bort för flera jul. Hos oss. Hos oss? Nej, men det är otroligt. Nu har de blandat ihop precis allting. Det är bara jämna år vi firar jul hemma hos oss. Och nu är det ju 1988. Det är otroligt. Helt otroligt.